I Mikael. Ja. Edvin Hammarström. Vincent Svensson. Mattias Mattsson. Ja, vi har fått diplom och ja, medaljer och för att vi har löst ut några runor. Ja, vi hade ju en vanlig SO-lektion och sen kom Anna med lite runor. Ja, vi tog fram 3 alfabet. 4. 3. Och så tittar vi på dem. Ja, så Anna hade fått fram ordet djävulen. Och så fick vi fram exakt samma. Nej, men för Anna, hon, det tog det 20 år. Och för oss tog det typ 5 minuter. Så att det var ganska coolt. Nej, jag vet inte, men ja, vi kanske ska se om vi kan hitta några fler som vi kan lösa. Men jag vet inte. Ja, vi får väl se. Ja, vi fixar det, vi.